7 miljarder kronor. Så mycket pengar läggs på skolmaten i Sverige varje år. Det är mycket pengar som kan användas till mycket bra. Men idag hamnar för lite mat i magen. Och måltiderna ses som en sidoverksamhet utan koppling till skolans uppdrag. Det är stressigt och ögigt på lunchen. Jag hinner typ aldrig äta upp. Varför får inte jag vara med och bestämma? Jag vet massa som skulle kunna bli bättre. Nej, jag har ingen aning om maten kommer från matbutiken eller vadå? Vad skulle hända om vi använde skolmåltidssystemet som en innovationsplattform för att lösa utmaningar kopplade till klimat, folkhälsa och social rättvisa? Tänk om vi bestämde att i svenska skolor serverar vi bara mat som är bra för hälsan och miljön. Det skulle öka efterfrågan på hållbart producerade livsmedel och skolmåltiderna skulle samtidigt bidra till att vi når våra nationella miljömål. Och tänk om kommunens skolkök samarbetade med bönder och livsmedelsproducenter i närområdet och fick den lokala ekonomin att blomstra. Och tänk om skolköken kunde användas som testbäddar för entreprenörer och innovatörer som skapar framtidens livsmedel. Tänk om alla elever i Sverige fick lära sig om hållbar utveckling genom skolmåltiden. Så att de verkligen förstår att deras generation kan göra skillnad för vår framtid. Och tänk om alla elever orkade mer tack vare bra mat och därför kunde prestera bättre i skolan. Tänk om våra skolmåltider skulle skapa ökad jämlikhet genom att ge alla barn samma chans att uppleva matglädje genom god och hälsosam mat. Och dessutom stärka den mångfald av matkultur som finns i Sverige idag. Vi behöver sätta gemensamma mål för våra svenska skolmåltider och våga utforska, tänka nytt och riva murar för att nå dit. Det är dags att skapa ett hållbart skolmåltidssystem. Tillsammans. Vill du vara en del av lösningen?